Då är man tillbaka i Shanghai och vi ska in och botanisera lite grann i en affär. Så ni får gärna följa med denna underbara, livliga stad. Det är så att det ska vara en internationell dag, så jag måste ta tag i lite grejer här i storstaden. Någonstans. Vi får se vad vi hittar. Jag är framme vid min butik här i stationen Shanghai Indoor Stadium. Ja, ni ser vad vi ska. Det är helt fantastiskt. IKEA Shanghai. Fundera på vad jag ska köpa till internationella dagen. Ja, då har man ju shoppat här. Kanonbra, men naturligtvis ska man gå till 17 nya ställen och få papper och annat utskrivna. Som vanligt är, så är det. Som är plätt, allting är fixat. Känner ju sig nästan som hemma. Nu ja. Kör vi. Det här är också ett sätt att bära sina möbler på. Jag är fascinerad.